där du. Det där är en bomb. När som helst smäller det. Och det är vi som håller utlösaren. Mm-hmm. Jag undrar hur mycket silver är beredd att punga ut för den här uppgiften. Vad sa han när du ringde? Inte särskilt. Han kommer till kontoret klockan ett. Mm, sa du vad det rörde sig om? Nej. Han blev rätt nyfiken. Det ser inte så bra ut för lilla Lina. När Silver får veta att hon har försökt lura på honom den värdelösa magasinstomten, så... Så? Och just nu sitter hon och dricker morgonkaffe. Inte ett ont anande. Farfar, jag skulle vilja be dig om råd. Jaså? Ja. Först måste vi få Silver och svälja den här idén om split mellan Dahléns och Silverline, va? Och sen måste vi se till att Dahléns får med sig så mycket som möjligt av kakan. Jag vill inte vara med om några oegentligheter, det vet du. Nej, det är klart. Men hur ska vi få honom att vilja ha tomten och magasinet utan att han anar något? Mm. Och kan vi på något sätt få ut mer av splitten? Det är inga lätta saker du frågar om. Nej, det vet jag. Du, Lina... Jag ska ta mig en lång och stärkande promenad, så får jag tänka på saken. Blir det bra? Det blir jättebra. Tack för kaffet. Åh, ingen orsak. En sak ska du veta. Jag är mycket glad över att du frågade mig. Jag kontaktar dig senare. Tack. Hej då. Hej då. Lina, har du talat någonting med Carl på sistone? Ja, vi ses ju mest hela tiden på kontoret, men vi har väl inte haft riktigt tid att prata kanske. Tänk ändå, så roligt att han har träffat en sån trevlig flicka. Tycker du inte? Jo då, det tycker jag väl. Du, var kommer hon egentligen ifrån, vet du det? Hon kommer från Silverline, annars vet jag inte. Vi har väl inte haft så mycket tid att prata, hon och jag heller kanske. Hej. Hej då. Hej då. Jaha, här jobbas det hårt, ser jag. Sluta nu. Alltså, finns det någon av er som har några tips på hur man charmar gamla damer? Det är väl styvmor som ska charmas, antar jag. Nej. Låt dem där vara, de tillhör baren. Ge henne de här och säg att hon liknar din mamma. Tack. Ingen orsak. Du, och glöm inte att raka dig innan du träffar henne, va? Vid din sida, jag önskar att jag... Ja, du var ju inte väntat direkt. Vadå? Ja, att Uno var ett sånt charmörämne. Jag trodde att han snodde blommorna. Vi ses eftermiddag. Hej. Ja, men du köper en av blommorna och kommer tillbaks. Spriten stuga för två. Vill du fortsätta med det där, är du snäll? Visst. Jag skulle vilja göra en liten beställning. Ja, just det. Lunch i min hytt. Vad har vi idag? Idag har vi det pytt med rödbetor, dagens pasta, lax. Lax, det låter bra. Det tar vi. Lax och någon liten efterrätt, en sorbet kanske. Ja, tackar jag. Hur många personer? Två. Jag förstår. En liten tät. Se till att det kommer på plats bara. Ska jag skicka med en violinist också kanske? Ja, visst. Jag har satt upp städningen. Jag kommer tillbaka. Om du vill. Det var väl inte så smart. Med tanke på att här ska renoveras och bli rulltrappa istället för salong. Jo, men jag tycker att vi ska hålla ihop. Som vad då? Som rulltrappsförare eller? Nej. Men du kommer väl ihåg att vi ska ju alltid hjälpa varandra, du och jag. Nu behövs det ju verkligen. Tänker flytta tillbaka hem också? Får jag det? Var inte så dramatisk. Det är klart du får. Det kommer att gå bra allting. Har du pratat med Junior? Nej, när skulle jag hunnit göra det? Du ska se att vi kommer klara det här. Vi
Vad ska vi göra då? Joker. Jag är ledsen. Blommorna är slut. Jag är inte den som springer med skvaller. Nej, gör inte det då. Men det verkar som om kapten har hittat någon. Vadå menar du? Ja, lax, sorbet, blommor, allting. Till lunch för två. Åh fan. Då gäller det att hålla ögonen öppna. Mm. En sån satsning så är det nog något alldeles särskilt. Varsågod. En liten blomst på morgonkvisten. Tackar. Jag ska träffa Gustav idag. Jaha, varför då? Ska gå igenom Frejas renoveringsbehov. Ja. Vi måste skynda oss på nu innan Silver fattar att tomten är helt värdelös. Ju fortare han förstår att Freja är ett miserabelt skick, desto fortare skriver han på. Gustav och jag kommer göra en mycket lång renoveringslista. Jag förstår. Mm. Du är den enda som förstår mig. Erik, tack för blomman. Här skärmas till damen på löpande band. Jaså? Ja. Kapten ska ha dambesök idag. Stor satsning. Mm-hmm. Vem är den lyckliga? Ja, jag har inte sett henne, men jag har hört att det är en riktig goding. Låter intressant. Ja. Hoppas hon är kvar i eftermiddag. Ja, det hoppas nog Geo också. Lycka till. Du, förresten, där Blom. Susanne, har du hört att kapten ska ha dambesök här ombord? Mm. Stör jag? Nej, kom in. Du, Lina, jag tror att jag har någonting som kan intressera dig. Du känner till den här utvecklingsfonden som företaget har, eller hur? Ja. Det var ju något som Dahléns hade med sig i boet, så att säga, när vi slog samman med Silverline. Just det. Mm. Det ser ut som en gemensam tillgång i bokföringen. Om vi nu föreslår en split där man delar på de gemensamma tillgångarna, då måste vi också föreslå att var och en tar med sig det han förde med från början. För då är chansen stor att Silver inte upptäcker att fonden ursprungligen tillhörde Dahléns. Det ligger 200 miljoner i fonden. Farfar, jag vet inte vad jag skulle göra utan dig. Oh, det vet du visst. Det skulle gå alldeles utmärkt. Se nu till att du får silverfisken i nätet. En ny radaranläggning, nya vinschar. Och så ska maskinerna bytas ut, snarast. Båda två? Bägge två. Det här blir dyrt det här. Smakar det så kostar det. Det är så här, Gustav, att vi har en plan. Ja. Det är ingen nackdel om Silver får en mycket klar bild av hur stort renoveringsbehovet är. Så han får ögonen på andra saker. Aha. Mm. Tomten och magasinet till exempel. Mm. Du är inte dum du. Jaha. Ja, det kanske inte är så dumt att det var lite si och så med investeringsvilja de sista åren. Ska bli annat nu. Mm. Vad sa vi? Maskinerna. Kräver inte det ett nytt kontrollrum? Va? Envis som synden. Ja. Det är bra. Ska det vara. Likadant själv, ser du. Och det ska bli mig ett sant nöje att överlämna den här listan till Silver. Nytt kontrollrum. Hur är det med ventilationen egentligen? Ventilationen? Mm. Den behöver bytas ut helt och hållet. Och när jag tänker efter så börjar väl matarpumparna sjunga på sista versen också. De gör det? Mm, de gör det. Hej, Jeanette. Nej, men hej, Reida. Vad trevligt att se dig. Detsamma. Har du arbetat med Lina, eller?
Nej, hon hade några frågor bara. Jag tänkte precis fråga om du hade en stund över för mig också. Har du problem? Nej, då bara lite småprat. Vi kanske kan gå in här och sätta oss. Ja, just. Så du har börjat extra knäcka här nu? He's back in business. Hej. Nu slutar vi kuttra, va? Du, ta det sen. Men är det något fel? Nej, det här är faktiskt en arbetsplats. Ja. Okej. Okay. Du, jag tänkte fråga dig en sak. Vi tar det ikväll. Men Junior måste ju veta om alltihop. Vi kunde ju ha bett honom om det. Junior är väldigt söt, men det är Lina som bestämmer. Du tar salongen, vi ska iväg på ett väldigt viktigt möte. Men vänta, vi kan väl inte bara trappa upp till Lina sådär? Jo då. Men du är inte kul. Men klart vi kan. Lina. Hej. Hej, vad trevligt. Jag trodde inte du skulle komma. Men varför det? Jag sa att jag skulle komma. Jag ska visa dig runt på båten. Kom, för att säga. Så, vad har Lina för problem då? Ja, inget särskilt. Lite papperskrångel bara. Har hon det jobbigt här eller? Inte alls. Det går så bra allting. Ja, det är tur att hon har dig att fråga om det skulle vara något. Ja, man hoppas ju att man kan vara till någon nytta. Men Lina är hemskt duktig. Hon klarar sig bra själv. Det är i alla fall en otrolig tillgång av en sån erfaren företagsledare som du vid sin sida. Hur duktig man än är, menar jag. Jo, ja. Kanske det. Hej. Så bra att du kunde komma. Ja, här är jag nu. Vad var det du ville? Rapportera några uppgifter som jag har fått fram, bara. Och det ringer du och väcker mig mitt i svinota för? Ja, jag hoppas verkligen att det är några bra uppgifter. Detta är väldigt, väldigt bra. Och om det någon gång blir så att Dahléns och Silverline går skilda vägar. Är det så? Jag ska det bli en split? Jag sa bara om. Var det det du och Lina pratade om? Jaså, det tänker jag inte berätta om. Okej. Men om Dahléns och Silverline går skilda vägar? Så vill jag hemskt gärna att du och Carl följer med oss på Dahléns. Man vill ju måna om sin familj. Jag menar, Carl är i alla fall min styvson. Han har en fin karriär att se fram emot hos oss. Bara han vill. Ja, men det är klart han vill. Ja, vi vill självklart stanna kvar hos Dahléns båda två, självklart. Då kan jag räkna med er lojalitet. Absolut. Fast allt det här är fullkomligt hypotetiskt. Åh, herregud, jag måste rusa. Jag skulle vara på ett möte för 10 minuter sedan. Tack. Så när jag till slut fick tag på den här Strömberg, ja, så visade det sig att Erik redan hade varit där och fått reda på samma sak som jag. Ja, men kläm fram med det då. Vad är det nu? Har det hänt något? Nej, ingenting alls. Har du berättat det? Nej, jag skulle just. Tomten är värd mycket mer än vad vi hade trott. Jaså, vadå? Ja, de behöver tydligen inte påla så mycket som de trodde. Hur mycket mer värd är den? Mycket. Ja, grundarbetena blir billigare. Jo, det var ju bra det. Men du menar inte att det var detta du ringde mig mitt i natten för? Ha? Jo, jag ska aldrig göra om det. Jag lovar. Ja, det får jag verkligen hoppas. Herregud. Och vad var det där? Jag pratat med Reidar. Dahléns har något i bakfickan. Ja, vadå? En split, tror jag. Så det är för tidigt för oss att satsa på silver och bränna våra skepp hos Dahléns. Jag tänker om Silverline också har något i bakfickan då. Vadå? Du ska inte underskatta honom. Jag skulle berättat för honom om tomten. Fan vet om vi gör rätt. Det är för sent nu. Vi har valt sida. Nej, i den här korridoren är det bara befälet som bor. Ja. Här har vi min hytt. Varsågod. Tack.
Det var det värsta jag sett. Alltså. Hur gammal tror du var? 20? Jag visste det. Det är nog lurt med Georg. Det har jag sagt hela tiden. Men jag fattar inte hur han bär sig åt. Alltså. Den snubben. Va? Sådana små brudar fixar inte jag en gång längre. Jag säger ingenting, så inget sagt. Men lurt är det. Du, jag vet vad det är. Det är uniformen. Jag lovar, alla brudar faller för det. Som sagt, jag säger inget. Men kom ihåg att det är jag som har sagt det. Vadå? Det är ingenting. Jo, Minna, det är en sak som jag måste fråga dig om. Kom, ska jag ta. Tack. Sa mamma någonting? Har hon sagt något om vad som hände då? För? Nej, hon sa att du stack. Alltså, det sa hon. Sa hon någonting mer? Nej, inget särskilt. Och hon gick inte närmare in på... På vad då? Nej. Allting var så fruktansvärt kaotiskt. Men hon sa bara det att det var du som stack. Men var det inte så då? Jo. Jo, jag är ledsen. Det gör ingenting nu. Det spelar ingen roll. Ja, jag har faktiskt dåligt samvete. Men det behöver du inte ha. Jag klarar mig jättebra. Det är väl fullständigt naturligt att en far bryr sig om sin dotter. Vi tar det lugnt med det där. Jag är här för att se hur du har det nu. Jag vill att du ska berätta allt för mig om ditt jobb. Det är verkligen inte mycket att berätta. Det är väl klart att man som dotter bryr sig om hur ens far har det på jobbet, eller hur? Du, vi väntar med att berätta det här för folk. Ja, men missförstå mig inte, men... De kommer börja undra så mycket. De kommer fråga varför vi inte har sett så sådär. Jag måste ha lite tid på mig att vänja mig. Det är ju inte varje dag som man får en far sådär hux flux. Jag förstår. Det som är privat, det är privat. Inte sant? Ja. Jag är precis likadant. Kan vi vara släkt på något sätt? Ja. Välkommen ombord, Minna. Tack. Får du åka med nästa gång? Det är klart att du får åka med. Jaha, här har du mig. Vad var det du hade på hjärtat om? Varsågod och sitt. Ja, nej, du, jag tror inte jag har så gott om tid, va? Det här har du tid för. Vi har gjort en kalkyl på hur sammanslagningen mellan Dahléns och Silvilan har fallit ut. Ja. Ja, och det har inte blivit så bra som vi hoppades. Tvärtom så har kostnaderna ökat. Ja, alltså, kom till saken nu. Ja. Mm. Och det finns åtgärder som skulle kunna förbättra balansen avsevärt. Och då har jag ett förslag. En split mellan företagen. Vad säger du? En split mellan Dahléns och Silverline? Ja. Vad så fan? Och villkoren? Ja, gemensamma tillgångar delas rakt av. Ja, övrigt då? Var och en behåller ju självklart det man förde med sig från början. Lilla gumman, det enda vi har gemensamt är en sju helvetes massa förluster. Ja, men jag tänker igenom saken i alla fall och så pratar vi sen. Är inte det här lite snabbt påkommet, ha? Tycker du? Alltså, det är något lurt med det här någonstans. Nej, vad skulle det vara? Ja, jag ska tänka över saken. Gör det, lilla gubben. Sådär, ja. Nu blir det mat snart. Besökstiden är slut om 7 minuter. Aj då. Nu är det så här att jag har rest hela dagen och jag har inte träffat henne på evigheter. Dagny Pettersson heter hon. Och vem är ni? Tony Pastorelli. Hennes systerson. Snälla.
Gustav. Hej. Vad vill du då? Ja, jag har gått igenom henne nu. Jaha, vad är detta? Det är listan på det som behöver åtgärdas för Freja. Det är omöjligt. Du kan lika gärna köpa en ny båt. Ja, visst. Slit och släng bara. Ja, men Gustav, det förstår du väl det där? Vi har inte råd. Tänk att ni pampar, ni är likadana allihop. Ni fattar inte att det lönar sig att investera i något som man redan har istället för att köpa nytt och nytt hela tiden. Ja, men Gustav, lilla, vi har vare sig råd med det ena eller det andra. Jaså, det säger du? Ja, det säger jag. Då ska jag säga så här, att åtgärdas inte det här, då är det slut på Freja. Vad hette du, sa du? Tony. Och du är... Men vi sågs hemma hos Barbro. Jaha, ja. Ja, visst, ja. Så dum jag är. Kan Dagny inte berätta lite om hur det var när Barbro var i min ålder? Hon måste ha varit väldigt söt när hon var ung. Min kära någon, hon är väl inte så gammal nu heller? Nej, det är det förstås. Det var det dummaste jag har hört. Det här är inte klokt. Men Dagny är otroligt lik min mamma. Va? Ja, min söta, söta lilla mamma. Är jag? Ja, verkligen. Ni är faktiskt lika som bär. Ja, mamma är det dyrbaraste jag har. Lilla vän. Och tänk att det lustiga det är att hon också har en syster- som är väldigt lik Barbro. Nej, men det är ju otroligt. Ja, visst. Precis samma yrväder. Tänk vad mamma har oroat sig för henne genom åren. Ja, jag säger det. Småsystrar får man bara gråa hår av. Jaså? Har Dagny oroat sig för Barbro? Ja, det ska gudarna veta. Hon har alltid varit svår på karar, hon. Oj, oj, vilket spring det var hemma hos mamma och pappa. Nya friare varje dag. Ja, vad var det ni ville nu då? Jo, häromdagen så var det en liten fågel som viskade i mitt öra. Ja. Om Freja. Det var något om någon lyxrenovering. Kan det stämma? Hur har ni fått reda på det här? Jag råkade höra när ni pratade. Du, Reidar Dahlén och Gustav Sjögren tror jag det var. Mm. Och då råkade jag höra att salongen kommer att försvinna. Var så snälla och sitt ner. Om nu Freja ska renoveras så är det väl ingenting som säger att salongen kommer att försvinna? Ja, vi vet att det blir rulltrappor där. Hur ska det gå för oss, hade du tänkt dig? Ska vi bara bli utslängda eller? Nej, självklart så ersätter vi eventuella förluster. Hur då? Du låter som en politiker. Ja, vi lever på salongen, förstår du det? Vi klarar oss inte utan den. Okej. Ni får insatsen tillbaka. Ja, vi... Och en ny, bättre lokal till en ny salong. Utan insats. Utan insats. Hyresfritt i 3 månader. Vad har ni lärt er det här? Är ni uppvuxna på arabisk marknad? Ja, ungefär. Vi säger så här. Ni får allt på ett villkor. Vadå? Att den här lilla fågeln håller tyst i fortsättningen. Då menar jag absolut tyst. My lips are sealed. Tack. Tack själv. Hej då. Hej. Vill ni någon gång söka jobb som förhandlare så kontakta mig. Då ska jag rekommendera er. Varmt. Visst. Hej. Ja, hej, det är Felix. Du hade sökt mig. Ja, det stämmer. Du, jag tror faktiskt att jag har lyckats reda på det. Är det sant? Och du är helt säker? Var någonstans? Ja, visst.
jag kan möta dig där. Ja, okej. Tack förresten. Tack så jättemycket. Wow. För du, måste skynda på. Vi ska gå upp och fixa vinscharna. Det var detektiven. Han har hittat min mamma. Det var den ena pojkvännen efter den andra. Men så hade hon då äntligen lugnat ner sig. Det var väl dags att bilda familj, antar jag. Det var en sorglig historia. Sol och vår, sa de. Sol och vår? Ja, det är när man förvrider huvudet på rika karlar. Ja, det vet jag. Gjorde Barbro det? Lilla Barbro. Hon var knappt fyllda 20 år och han var nästan 50. 30 år? Det är stor skillnad. Ja, men det var riktig kärlek. Det var det. Gösta var en trevlig pojke. Vad hände då? Ja, Gösta, han hade ju en del pengar. Och sen då, när de hade varit gifta något halvår, då tröttnade Barbro. Hur gick det med pengarna? Ja, det var just det. Hon fick ju med sig en del ur boet. Villan i Djursholm, smycken, aktier. Och alla trodde att hon hade soloborrat honom. Ja, kan du tänka dig. Men varför frågar du om allt det här? Dagny, jag tror att vi måste gå tillbaka nu. Nej, men så tråkigt då. Det är alltid så trevligt att få besöka släkten. Och hur mår pappa då? Ja, för du är väl kusin Helges son? Eller? Precis. Ja, jag tänkte väl det. Ja, Helge förstår du när han var. Är det Jonasson Marketing? Ja, det är det. Ja, jag heter Beatrice Dahlén och jag har fått ett namn från Silverline. Ja, jag förstår. Ja, det är så här att jag överväger att anställa en person och hon har arbetat hos er och därför undrar jag om ni vill hjälpa mig med lite uppgifter. Ja, visst. Vem gäller det? Jeanette Wester med W. Wester, ja, jag är marknadsförare. Ja, just det. Ja, jag väntar. Men vad håller du på med? Jeanette, hon döljer något. Nej, vet du vad? Hon är en bra flicka, det kan jag gå i god för. Reidar, du har allt en kvinna kan önska sig av en man. Det var därför jag gifte mig med dig. Men du saknar en egenskap. Vad skulle det vara? Kvinnlig intuition. Ja, hallå, ja? Ja, hallå, ja. Ja, nu har jag suckit. Ja, jag var bra. Hon har bara varit här en kort. Jaha. Vet ni var hon... Vet ni var hon arbetade innan hon var hos er? Ja. Tack. Tack så mycket. Tjena, hej. Gustav. Hej. Hörru. Mm. Är du säker? Du är helt okej med ledigheten. Jajamän, så det är klart. Bara du tillbaka nöjd och glad om ett par dagar så. Ja, jag hoppas det. Jävla pappa. Inte berätta någonting om det. Ja, det är kanske mer komplicerat än du tror. Silver har säkert sina skäl. Jag är nervös. Varför det? I vanliga fall är det väl mammor som får söner och inte söner som får mammor. Aha. Vad säger Elin då? Nej, särskilt. Jag har inte berättat. Men herregud, har du inte berättat för honom? Men vad ska jag säga då? Precis som det är. Ja, men det går inte. Ja, men nu hör du. Nu går du och berättar henne för precis som det är. Och så skyndar du på så står inte här och skrotar med en gammal gubbe. Så. Där har man det, Gustav. Jag klarar mig då, ska du se. Vad fan var det sitt? Tack för lunchen. Bra, det. Men försvinn inte nu. Nej. Vi hörs. Hej då. Hej då.
skulle Felix. Va? Jag tänkte att vi kanske skulle skaffa solarium. Vad säger du? Ja visst, det är en kanonidé. Fast ett, eller nej, kanske två. Ja, men ett för damer och ett för herrar. Du, den där Patrik. Va? Patrik. Tyckte precis du sa något, det var något äckligt kräkljud bara. Han har fortfarande inte hört av sig. Nej. Du, Micke, vi hade aldrig klarat det här utan dig. Du är den bästa lillebrorsan i världen, vet du det? Jag tror du glömmer någonting här. Lånade pengar till exempel. Ja, det har jag glömt. Så kan ni komma och jobba någon gång? Jag är på dö här ute. Det där blir nästan nöt att knäcka. Kom nu. Ja, här kommer lite godis. Tack. Men tjena. Tjena. Hur går det med charmerina då? Jag tror att Gustav ligger jävligt illa till. Va? Gustav illa till? Han har väl aldrig mått så bra när han träffat Barbro och allt. Han är ute efter hans pengar. Jag vet det. Ja, jag förstår. Du är svartsjuk. Ja, svartsjuk. Ja, men det är helt okej om man är lite svartsjuk så här i början. Det går över, man har vant sig. Skål. Alltså, du är inte klok. Skulle jag vara svartsjuk på den där kärringen? Vad var det jag sa? Här är växel tillbaka. Hej, tack. Tack. Du, kom igen med din löjliga svartsjuka. Sen när du får veta vad Barbro verkligen går för. Ska få se. Vad tänker du hitta på nu då? Jag tänker försvara min far. Är det något fel på det kanske? Ja, men du lägger dig i andras privatliv och det är mycket fel. Alltså det är min pappa för helvete. Och förresten är det mitt privatliv också. Hör du? Du ställer till mer problem för Gustav. Låt honom vara i fred. Var glad för hans skull istället. Och du? Var är mina blommor någonstans? Tjena! Ja. Du, mamma och jag, är vi lika? Jag sa aldrig att jag träffat henne. Jag vet bara var hon finns. Där var det fallet. Joker. Har du berättat om kaptenens dambekant? Nej. Så roligt har vi inte haft. Han har mest kört med moralkakor. Det var ju lite speciellt. Ja, med flickvännen alltså. Hur så? Ja, han var ju inte så ful. Inte så gammal heller. Om man säger så. 23 kanske? Nej, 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 nej. Du, jag lovar, hon var inte en dag över 20 alltså. Det var som fan. Joker, det är klart. Tack. Yep. Gustav. Ja? Träffade du Geos flickvän idag? Nej, hur så? 20 år. Knappt byxmän du. Hörru du, det var det dummaste jag hört på länge. 30 år, det är ganska stor skillnad. Det är en sak som du har klart för dig. Du har ingen rätt att lägga dig i andras privatliv. Nej, just det. Det hör du. Va? Du ska inte lägga dig i andras privatliv. Och det ska komma från dig. Jävla skvallerkärringar. Bannar dig grann. Gustav. Hej. Hej du, har du tid att ta? Ja visst. Ja. Hörru du, vad har gjort om flickan då? Hela båten pratar ju. Hon har gått till land. Jaha. Ja, det var det jag ville prata med dig om. Det... Du kan hålla ett förtroende, va? Det vet du. Jag tiger från muren. Hon är min dotter. Va? Men du sa ju att du inte hade några barn. Ja, jo. Men för 16 år sedan hade jag familj. Fru och son och dotter.
Vad som fan? Vad var det som hände? Ja, jag tänker helst inte på den tiden, vet du. Förlåt, du måste meningen att snoka. Det vet jag, men det är att jag trodde aldrig jag skulle få se henne igen. Nej, du ser glad ut. Gratulerar. Tack ska du ha. Jag har tänkt på henne varenda dag i 16 års tid. Vet du vad Felix är? Nej. Ja, jag ska väl gå då. Jag kilar upp på bryggan igen. Hej. Alltså han har gått av båten. Vart skulle han? Sätt. Ta det lugnt, Lina. Jag är bara så jäkla nervös. Jag vet. Yeah! Ja, jag har en del synpunkter på den här splitten som ni har föreslagit. Det går inte. Inte på de villkoren som ni har lagt fram. Vad menar du? Vad jag menar? Freja är i ett uruselt skick. Det är bara utgifter så långt ögat når. Ja, en del omkostnader. Det... Ja, just det, just det. Och ni är ett rederi, va? Så båten behöver ni. Till vilket pris som helst. Kosta vad det kostar vill. Ja, ja, det är det vi tycker. Tro inte att ni kan lura mig hur som helst. Jag kan gå med på den här splitten. På ett villkor. Och det är? Att jag får det ni försöker blåsa mig på. Jag förstår inte vad du pratar om. Skitprat! Om jag säger så här då. Det rör sig om åtskilliga miljoner. Förstår du bättre nu? Nej, faktiskt inte. Icke detta? Nej, ja, då kanske jag ska ta och förklara en del för er ungdomar. Ja, så ligger det till. Men han är snart ombord igen och då sa han att han skulle berätta för dig. För gjorde han inte det? Det sista man vill, det är väl att göra det man tycker om ledsen. Ha? Men jag förstår inte, varför skulle jag bli ledsen? Ja, men jag tyckte det var onödigt att komma dragande med sina problem till dig vad det gäller hans mamma. För att jag inte har någon själv? Ja, det är möjligt. Det är så dumt. Men det är bara bra om någon av oss har en mamma, tycker jag. Du är en liten klok igen, du. Jag är så himla kär i dig. Vad är du så glad för? Har du ordnat sig ordentligt med brorsan nu? Ja, bland annat. Ja. Vad är det mer då? Lina har lovat oss en ny salong. Jättefin. Utan insats, hyresfritt i början och insatsen tillbaka för den gamla. Men säg något då. Det är fantastiskt. Ja, men varför gjorde hon det? För att gottgöra oss när salongen försvinner efter renoveringen, förstås. Dummer. Renoveringen? Ja. Ja, vi tog i lite också. Hon vill inte att det här ska läcka ut, det här med lyxrenoveringen och så. Det var ju bara så mycket råka höra. Jaha. Fiffigt. Mm, eller hur? Grattis. Tack. Om du kunde ha sagt någonting. Kan du sluta med det här? Sverige panka fågelfri, men tänker dock ej klaga. Vad bra att ni var kvar, ungdomar. Jag har en sak som jag vill tala med er om. Lina föreslår en split. Gick du med på det? Ja, bollen ligger hos henne. Ja, men ni förstår ni väl att det är Reidar som ligger bakom detta? Reidar? Ja, jag undrar hur mycket han är villig att betala för att bli av med mig. Vad menar du? Jag sa till lilla Lina att jag mer än gärna avstår från Dahléns om jag får kompensation för mina förluster. Magasinstomten? Reidar tror att han ska driva sitt gamla rostiga rederi på hotellpengar. Gick Lina med på det? Får du tomten? Hon blev lite konfunderad, flickstackaren. Hon sa hon skulle tänka på saken. Så det blev ingen split? Hon kommer att ge med sig. Hon måste väl fråga Reidar först.
Stackars flicka, va? Hon har det inte lätt, inte. Hur hon än gör så blir farfar Reidar ledsen. Alléns kommer att ge med sig. Tomten kommer att bli min. Smart. Ja. Om man... Åh, fy fan, så avslaget detta var. Precis som Dahléns. Nej, skål på ungdomar, va? Skål! Skål för Silver Palace Hotel. Och för er två. Utan er så hade detta aldrig gått. Skål.